Att Sven Walter var ikonisk på det sättet att han gestaltade så många av dem. Han var med i så många av filmer och tv-serier som numera självklart räknas som svenska klassiker. Han fick sitt genom... Hans första stora roll var ju i en tv-version av August Strindbergs Hemsöborna. Alltså en av de riktigt stora svenska klassikerna, Hemsöborna, som kom 1966. Och sen så hans stora genombrott kom ju när han gjorde Vilhelm Mobergs genombrottsbok Raskens 1976. Raskens är den här, ja, en av de stora svenska klassikerna om den här stamsoldaten. Och sen roller som ja, men Mannen på taket, Mannen från Mallorca, En sång från Martin och nu senast till och med i Solsidan-filmen. Så gjorde ju Sven Walter de här klassiska porträtten i filmer och tv-serier som är klassiska, men också väldigt folkliga. Han var ju en skådespelare som hade en förmåga att nå ut väldigt folkligt och också på något sätt representera det folkliga och det svenska. Ja, vad är det folk gillar med Sven Walter? Jag tror att folk gillade Sven Walter för att han kändes naturlig. Han kändes som att han var sig själv. Vad han än gjorde så kändes det som att det var väldigt äkta. Alltså, man kan ta... Både de här enkla vardagliga poliserna som man spelar i Mannen på taket och Mannen från Mallorca. Men också den här rika storbonden som man gör i Änglagård. Colin Atleys absoluta klassiker, filmen Änglagård. Så kändes det som att det här var genuint hos Sven Walter. Det här var någonting som man hämtade djupt inifrån sig själv. Så han var en skådespelare som, jag har ingen aning om ifall det bara var att han var bra på att låtsas. Men det framstod som så otroligt autentiskt allting han gjorde. Och du får jättegärna också berätta om ett av hans senaste då framträdande i Solsidan när han dyker upp i badrock. Ja, men han var ju den här, där var han i någon slags bohemisk, lite lätt pinsam, löjlig kanske. Farfar då, pappa till Fredrik Schiller, Johan Reborgs karaktär där i Solsidan. Men som jag tyckte att Sven Walter lyckades ge den här Solsidan-filmen en svärta och ett djup. Som kanske inte Solsidan alltid haft. Men att han var en av dem som bidrog till att den här filmen blev någonting mer. Just att man kände återigen att det här var någonting som kom inifrån Sven Walter själva. Alltså han var ju själv en vänsterpersonlighet så att säga. Och den här farfarna, gubben han spelar i Torekov är ju en gammal vänsterman som på något sätt... är lite förlegad och har liksom försvunnit i periferin men som fortfarande vill vara med och som framförallt är genuin och en varm karaktär. Nästan alla karaktärer han gjorde hade ju en stark värme i sig, en hetta. Hur kommer vi att minnas Sven Walter? Jag tror ju tyvärr att man kommer minnas att han var kommunist, att han var ideologiskt extrem. Men jag hoppas att vi också ska minnas honom för hans närvaro, hans starka rolltolkningar och hans röst. Det ska vi komma ihåg att Sven Walter måste ha varit en av de manliga svenska skådespelare som haft den mest karaktäristiska rösten. Alltså den här rastiga, hesa, rosslande men också väldigt varma stämman som var Sven Walter.